Tjena, Jon här och jag är tillbaka på YouTube en aktörnummer i liten GTA-video. Jag ska bara se om jag rekordar där. Och sorry för att det inte blev någon GTA-video igår. Det var för att jag inte gjorde någon helt enkelt. Ja, men helt enkelt, jag gjorde ingen GTA-video i förrgår blir det ju för att, ja. Men, sorry för det helt enkelt. Men, now we are back med GTA igen. Och jag är dålig som vanligt. Så yes, tillbaka med GTA. Så. Men vi kör inte med någon idag för att av olika anledningar. Men eller jag kör med en random person. Jag vet inte om ni är subscriber eller inte. Men vet du det, jag undrar om någon av er har GTA på PC. Eller klart att någon av er har det. Men vet du det, hur många som har det? Kommentera om ni har det på PC och adda gärna mig på Social Club, så och joina mig när jag rekordar liksom. För att det är roligt, allt är roligt att köra med mer personer. Jag vet inte hur jag överlever det där, men jag gjorde det. Men i alla fall, så det är alltid roligt att rekorda med mer personer. Eller det är alltid roligt att spela med mer personer, för den delen. Men om jag landar på det här, vad coolt. Så yes, så adda gärna mig på Social Club. Man behöver inte ens åka på... Åh, gjorde du över någon? Åh, nej. Åh, vad dum i huvudet jag är. Ah, jag ligger fortfarande etta. Nu kommer han då komma före, tror jag. Eller är det vänner? Åh, vad nära det var att jag inte fick den igen. Yes, okej. Okay. Så, nu ska jag vinna det här racet. Jag ska inte förlora, jag ska vinna racet. Men jag vill faktiskt förlora racet, det är rätt gött. Så, yeah. Yeah, man. Oh. Åh, oh, vad smooth. Åh, oh, vad smooth. That's smooth, man. Smooth. Nej, men, nice. Jag vet inte hur jag ligger etta, för han har typ... Han är en minut bakom mig, skojar du? Okej, okay, nu ska jag upp här. Men... Han kommer ju typ i kapp en minut på det där, lilla. I don't know, man. Okej. Okay. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Oh yes. Now we made it. Och sorry om jag låter konstigt, jag vet inte. Jag tycker jag låter konstigt här. Men jag är ju helt så kommit, men... Jag har inte druckit någonting på ett tag, så... Det är många som bryr sig. Jag är helt enkelt dum i huvudet. Det är allt så att säga. Så yes. Jag tror det här kommer bli en easy win, easy skins, easy life, easy out, liksom. Boom. Det var väldigt svårt att vinna med den här, alltså. Den är så bra. Oh, what a stunt, man. Det var dock ett jävla stunt. Volten. Double volt typ. Och så landar jag det. Perfekt, inte perfekt, men jag landar i alla fall. Let's go. Det där är så jobbigt när man inte kan komma ut i en wall ride. Och så kommer man på sidan. This is the last run. Easy life, easy skins.